Hej! Om du har många tabeller så kan du göra en tabellförteckning. Du skapar den lätt genom att följa några få steg. Stegen skiljer sig lite beroende på om du har Mac eller Windows. Jag kommer att visa hur du gör med en Mac. Läs annars instruktionen i modulen eller uppsatsmallen om du har Windows. Jag har kvar sidan med tabellförteckning i mallen och jag har tagit bort den info som fanns här innan den gamla tabellförteckningsexemplet. Under fliken referenser så går jag sedan till infoga figurförteckning. Och här kan jag då välja under etikett att det ska vara tabell eller table om jag använt det på mina tabeller. Men table har vi där och så att formatet är från mall. Vi behåller de här kryssrutorna och sedan så klickar vi OK. Då ser vi att det skapas automatiskt en tabellförteckning och nu har jag bara två tabeller. Men om du har många tabeller så kan det vara bra med en förteckning. Och vi får även sidnummer var de här tabellerna finns. Om du sedan lägger in fler tabeller med tabellbeskrivningar, då väljer du sedan bara att uppdatera tabellförteckningen. Då markerar du bara tabellen och så väljer du här uppe under referenser uppdatera tabell. Och då kommer de nya tabellerna också att komma med i din förteckning. Så enkelt är att göra en tabellförteckning. Nu är det din tur. Lycka till!